Här är en kort presentation av hur vi kan använda digitala verktyg under en naturträff. Kort om innehållet kommer att berätta lite om en enkät som handlar om naturkontakt och det som det tar upp om digitala verktyg. Jag kommer att berätta om QR-koder som nycklar till olika länkat material online, appar för digitala stigar som vi har testat och interaktiva kartappar som finns. Och sen en uppgift att testa nya appar som ni ska få. I den här enkäten som vi har haft så hade vi 1474 svar. 123 av dem har svarat på den öppna frågan om vad som hindrar dig att använda appar i naturen. 87 av de här svaren så tycker att mobilen inte passar i naturen. Och här är exempel på några av de svaren. I naturen vill vi komma bort från våra skärmar. Att ha med telefonen förstör naturupplevelsen. Jag stänger alltid av den och har den på flygplansläge. Och det här är ju någonting som vi verkligen bör beakta när vi funderar hur vi tar in digitala verktyg under en naturträff. I den här enkäten så hade vi också frågan vilka digitala lösningar man använder i naturen. Och 261 svar på den öppna frågan. Här kommer fram att de använder kartappar mest, som man ser här på det här ordmolnet, att ju större den här texten är på ordmolnet till höger, så desto fler har svarat just så. Men naturappar som handlar om fakta och sånt som svampar, fåglar, växter är också väldigt vanligt. Och sen spel förstås, Pokémon och geocaching som ligger i täten där. Inom naturkraftprojektet så har vi också testat QR-koder som egentligen blir digitala nycklar till länkat material som redan finns online. Och det här är exempel på hoppa på korten som finns som en vanlig kortbacka. Men sen så har det också utvecklats en digital variant där man kan helt enkelt swipa fram till nästa övning på sin telefon. Och det här finns på en länk online. Den här QR-koden här till vänster så scannar man med en app som är någon form av QR-scanner. Det finns olika varianter av dem. Och de är oftast gratis. Och då är det som en nyckel som öppnar just den här webbsidan utan att man behöver skriva in någonting. Här till höger så har vi gjort en mindfulness-lista, spellista som finns på SoundCloud som Folkhälsan också har ett konto på. Och där finns 16 ljudfiler som läses på 3 språk, så det här blir som en språkbrad samtidigt kan man säga. Och där är också den här QR-koden en nyckel på samma sätt att öppna den här listan och så kan man scrolla fram olika övningar enligt eget behov. När man till exempel går en aktivitet eller en stig, en vandringsled, om man tycker här kan man ta en paus på en vacker plats och så gör man en övning av något slag. Det kan också vara att stimulera barn om de får något tråkigt när man vandrar eller någonting sånt, så tar man fram den här. City Nomadi-appen så kan man använda för att skapa digitala vandringsleder. Och det är på samma sätt att man taggar olika saker med de här gula plupparna på ett visst ställe. Så när du närmar dig den här platsen så poppar den upp och vad som finns material länkat. Och som till exempel de här mindfulness-ljudövningarna som vi pratade om sen med QR-koderna. Så har vi satt upp här vid Öjberget i Vasa, eller i Sundom utanför Vasa. Så det kan man skapa gratis olika digitala vandringsleder med olika vilka övningar som helst, vad man vill ha eller material, uppgifter att lösa och så vidare bortåt. Vi har också skapat instruktioner av att göra en bana som finns som PDF i den här kursmodulen. Actionbound-appen är på samma sätt som City Nomad, en sån här platsbaserad digital vandring som man kan skapa själv. Och här har vi gjort ett test längs strandpromenaden i Vasa med en testbana. Den här appen är tyvärr så att den kostar om man ska öppna upp det förutom en testbana. Men vi ville se hur den funkar. Och här kan man då på samma sätt skapa digitala kontroller med vilket material som helst som kan länkas. Och in i appen så öppnas den här testbanan via en QR-kod. Vi har också gjort instruktioner för att gå den här banan som finns som PDF i kursmodulen. Och den finns utsatt som sagt med QR-koden längs strandpromenaden i Vasa. Ritkipaika är en sån här kartapp där man kan hitta platser, logga egna platser och sen har det kombinerat med en webbsajt. När vi laddade ner den här så var den faktiskt gratis, men nu kostar den 7,99, vilket är lite tråkigt.
Men vi har öppnat samarbete med dem och kan skriva in blogginlägg till exempel på deras webbsite och på så vis marknadsföra Naturkraft också på svenska. För den är väldigt finskspråkig, den här appen. Naturhälsokartan är en sorts webbapp som man kan hitta platser med som har olika attribut. Olika, till exempel tysta områden eller olika typer av naturupplevelser som har blivit loggade. Alltså man, och sen kan man registrera hur den här naturplatsen påverkar en själv, vad man har själva upplevt. Så den här webbappen lär sig hur människor registrerar en viss plats så att man sen kan hitta om man till exempel vill ha tysta områden, havsområden och så vidare bortåt. Och ni ser här på kartan att det finns rosa och gröna grejer och det är så olika platser som har blivit loggade på olika sätt. Det här är då ett projekt som heter Nordic Nature Health Hub som är på utveckling och ett Kvarken-baserat projekt där naturföretagare jobbar både på båda sidorna om Kvarken. I den här uppgiften så vill vi ju använda er som resurs, för ni har säkert många egna tips på vilka appar som ni har använt och som har skapat en bättre naturupplevelse på olika sätt. Och här har vi ett wiki-dokument i Moodle för samskrivande, där ni kan skriva in tips på appar som ni har använt för naturupplevelser. Och här är bilden så är mina egna fågelappar som jag har använt för att försöka på olika sätt hitta roliga sätt att upptäcka fåglar i naturen.